SV Funkis TV. Hej och välkomna till SV Funkis TV. Jag heter Anna. Och jag heter Petri. Det här är avsnitt nummer 13. Idag ska vi få se en musikvideo med Stefan. Och så ska vi få lyssna på en dikt, se på dans. Och ska vi få följa med ut och leta efter spår i snön. Ja, och så sen blir det en liten trumskola med Claes. Men först ut, en hälsning från Hammarbys dagliga verksamhet ifrån Pulkabacken. Så härligt att se, eller hur Petri? Mm. Tack så jättemycket Hammarbys dagliga verksamhet för filmen ni skickade in till oss. Mm. Nu är våren väldigt mycket på väg, men den här vintern var ju väldigt fin. Jag tror man kunde åka pulka i hela Sverige. Ja, verkligen. Från norr till söder. Ja. Om det är någon mer som vill skicka in en film som de på Hammarby gjorde, så blir ju vi väldigt glada. Men vi tänkte på att det kan ju vara lite krångligt det här med att filma. Och därför har vi gjort en instruktionsfilm om hur saker som man kan tänka på när man ska filma. Men vi ska berätta lite mer om det senare. Mm, för nu blir det mera snö. Mm-hmm. Mm, och sång. Det blir Stefan som sjunger till Jag och min far av Olle Ljungström. Där borta vid pilen har jag lagt min far. Där vilar han tryggt på den plats han var. Där brisen från havet ger honom far. Där hamnar vi alla till slut. Uppe vid huset finns tårarna kvar som vi har samlat. Jag har märkt av sorgen. Av såren jag dör. Jag min far. Mm.
Vi ska enas i jorden, jag och min far. Cirkeln ska sluta. Tack så mycket för den fina sången, Stefan. Nu ska vi ut och leta spår i snön. Ja, det ska vi. Det var en väldigt fin februaridag som jag, Denise och Kajsa gick ut på en promenad och letade spår i snön. Idag ska Denise, Anna och Kajsa ut på en riktigt spännande vinteraktivitet. Vi ska nämligen leta spår. Och här är det första spåret. Vad kan det vara för djur? Och rätt svar är... en hund. Det är en hund som har gått här. Och titta här. Vilket stort spår. Vad kan det vara för något? Det verkar vara någonting som man kör. Vad kan det vara för fordon? Vad tror ni? Rätt svar är en traktor. Titta där uppe. Vad kan det vara? Det ser ut som att någon har skuttat i snön. Rätt svar är en hare. Här har vi några väldigt små spår. Vad kan det vara för djur? Rätt svar är en fågel. Nämen, titta där. Där är nog traktorn som vi såg spåren av. Ja, nu förstår man varför spåren är så stora. När hjulen är så där stora. Och tänk vad mycket den kan lyfta. En hel container. Titta vilken vacker utsikt. Här har vi fler fotspår. Vems kan det vara? Ja, men
det var ju Denise och Annas fotspår. Nu har vi hittat 5 olika spår. Ja, tänk vad många spår det finns här i världen. Vad roligt! Tack så jättemycket för filmen. Och vad kul att ha något så spännande att göra när man är ute och promenerar. Mm. Och det var väldigt roligt att hitta de där spåren och fundera vilka det var för spår, var de kommer ifrån. Ni tittare kanske gör någonting speciellt när ni är ute på promenad. Varför inte tipsa oss på Funkis TV vad ni gör, så kanske promenaden blir roligare? Mm. Eller tipsa om något annat? Det kan ni göra om ni skriver till oss på svfunkistv@gmail.com. Nu ska vi få träffa teater- och musikgruppen i Södertälje igen. Mm. Och den här gången så blir det både sång och dikt på 3 olika språk. Kan ni höra vilka? Betrügen. Nun ist es an der Zeit für den Sieg der Ehrlichkeit. Tack så jättemycket teater- och musikgruppen i Södertälje. Och det hördes 3 språk i deras inslag. Jag hoppas ni hörde vilka. Hörde du det, Petri? Jag tror det. Mm. Jag tror att det var tyska, svenska och engelska. Ja, alla rätt. Jag hoppas ni tittare också hade alla rätt. Mm. Hon som sjöng och läste dikten heter Heike och hon har också skrivit den. Mm. Och Janne spelade gitarr. Och från gitarr till trummor. Precis, nu ska vi få träffa våran arbetskompis Claes. Han ska få berätta om det här med att spela trummor. Ja, hej alla cirkeldeltagare, alla fina cirkeldeltagare och alla runt som jag brukar träffa när det är cirklar. Vi är Upplands Väsby. Jag var med i tidigare avsnitt, Funkis TV, som jag tycker är bra att titta på. Det har gjorts 11 avsnitt, tror jag. Men här är i alla fall trummorna i Upplands Väsbys replokal, mina Ludvig. Och jag tänkte berätta lite historia om de här trummorna. Vi kan börja så här. De här locken. Kallas cymbaler, eller heter cymbaler med bokstaven C i början, cymbaler. Det finns olika typer av cymbaler. Det finns crash, ride, de heter olika, har olika klang. Varje trummis väljer sina cymbaler som de tycker om. Den här cymbalen till exempel, som är här, är det nitar på sitt. Det sitter som små här nitar så här. Och det gör att det blir
ett sånt här ljud som jag tycker är rätt skönt att använda. Även om man spelar med pukstockar eller vispar eller någonting, så får man en skön brus. Här är också cymbaler. Två stycken som sitter ihop. Det här är lite speciellt. Det här kallas hi-hat. Hi-hat. Och det är två cymbaler. Då använder man foten. Sin vänstra fot. Håller takten eller spelar på. Sen bredvid här så har vi en ganska central trumma. Kanske känner igen det här. En virvel, va? Det här är virveltrumman. Eller marschtrumman. Ni vet. Det fanns ju tidigare såna marschorkestrar när man gick, ni har sett så här tåg de går. Då slog jag en på en stor trumma med handen. En virvlar på sin marschtrumma. Så har vi de här locken här. Sen satte man ju ihop allt där så att en kille, en trummis kunde använda flera trummor samtidigt. Man blev alltså en trumslagare, en person. Någon gång för mer än 100 år sedan när man började använda de första trumsetten. Och som ni hörde, någon gick med den här. Då har vi någonting som står här på golvet. Återigen, bastrumma. Och då använder man höger fot. Och nu har vi bastrumma och hi-hat ihop här. Redan här skulle man kunna göra en rytm. Sen har vi en puka till som vi inte har sagt någonting om. Det här är också pukor. Det är golvpukan. Den står på golvet. Därför kallas den för golvpukan. Så nu tror jag vi har gått igenom. Cymbaler. Pukor. Pukor. Lillpuka, storpuka, golvpuka. Virveltrumma, hi-hat och cymbaler. Och då kan man ju kan bara ta en väldigt enkel rytm som finns i nästan all musik, pop, rock, country, dansmusik och så vidare. Då börjar man med bastrumman. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Trumrytmen tänkte jag lära er så småningom. I lugn takt. Alltså en grundrytm som ni ska få lära er. Nu har ju inte folk trumset hemma. Utan jag kanske kommer att visa lite grann så här på benen och så. Så det blir första lektionen kommer att komma så småningom. Men då har ni hört lite grann om trumsetet. Så ses vi igen i ett nytt avsnitt. Ha det bra. Hej! Tack så jättemycket, Claes. Härligt att se dig igen. Och vi kommer få se mer utav Claes, för han ska ha en trumskola här på Funkis TV. Vad kul! Mm, det blir jättespännande att se. Från trummor till dans. Precis. Vi har fått ett inslag från Anna, där hon och Jannike dansar till Charlotte Perrellis Tusen och en natt. Nu kör vi, Anna! Oh,
Vilken härlig energi. Tack så jättemycket Anna och Jannike för eran dans. Och vi blir så glada när ni skickar in filmer till oss på Funkis TV. Och vi vill ha in mer filmer eller foton eller skriv till oss. Och vi vill ha från alla er tittare i vårt avlånga land. Men det här med att filma, det kanske inte är så självklart för alla. Därför har vi gjort en instruktionsfilm som vi har lagt här på våran YouTube-kanal. Och vi har klippt ihop några små snuttar som visar lite vad den här instruktionsfilmen innehåller. Här kommer de. Det finns flera olika typer av kameror som man kan använda när man ska filma. Det allra vanligaste nu för tiden är att man använder en mobiltelefon för att filma. Det går alldeles utmärkt att filma med de allra flesta moderna mobiltelefoner. Nu ska vi testa och se om ni hör någon skillnad på avståndet till kameran. Nu står jag ungefär en meter framför kameran och ni hör mig ganska bra, eller hur? Nu ska jag backa lite och se om det blir någon ljudskillnad. Nu står jag ungefär 3 meter från kameran. Man kan även hålla mobilen i handen när man filmar sig själv. Då ser det ut så här. Och så här ser det ut när man filmar liggande. Om jag till exempel vill filma den här nallen och står vid ett fönster där det kommer in massor med dagsljus, då kommer nallen bli mörk. Det kan också bli svårt att höra om man exempelvis står bredvid en väg och filmar. Och hela den här instruktionsfilmen, den ligger alltså här på vår YouTube-kanal, så ni kan titta på den efteråt. Vi har också lagt en länk i beskrivningen till det här programmet. Och skulle det vara så att ni inte hittar den, så går det jättebra att skicka ett mejl till oss på svfunkistv@gmail.com, så skickar vi länken till er. Och det var allt för oss idag. Tack för att ni var med oss. Vi kommer tillbaka igen i april. Men vill ni titta på tidigare avsnitt så ligger de här på kanalen. Och berätta jättegärna för era kompisar att vi finns också. Och klicka på prenumerera-knappen. Vi ses i april. Tills dess, ha det jättebra och glöm inte att tvätta händerna. Hej då! Hej då!